Kämpen från ovan. I förra avsnittet av Medabots kämpade Ike Coach Urintar tillsammans med Shrimpy Lipovic, även känd som Shriplitz från Rubber Robo-gänget. Tyvärr besegrade Shrimpys robotar Metabee, Similidon och Kantaroff. Metabee! Innan den började hade en självsäker Ike gått med på Shrimpys ovanliga villkor och dumt nog satt Metabees ursprungsmedalj, hans själ och hjärta, på spel. Besegrad och olycklig skulle han just se medaljen gå förlorad när en mystisk Medabot plötsligt uppenbarade sig från ovan. Vem är den mystiska nya utmanaren och var kommer han ifrån? Det får ni se i dagens avsnitt av Medabots. Arkvillon, specialitet, skjuter eldklot. Det är han, roboten jag såg högst upp i tornet. Jag tyckte det kändes som någon tittade på oss. Jag har aldrig sett en sån Medabot förr. Inte jag heller. Vem ser jag? Vad gör han här? Jaså, du spionerar på mig, mysko Medabot. Jag hoppas du njöt av uppvisningar lika mycket som jag. Jag gillar den så mycket att jag tänker ta den i repris. Ta honom så gold! Guldstråle! Vilket slit att vara elak. Snygg träff, Shrimpy. Den tar jag. Kolla! Det är inte sant! Det är han! Den mystiska mannen! Phantom Renegade! Fel! Fel? Hur då? Med min blodröda skar, följande den kosmiska brisen, har jag hjältemodigt färdats mellan oräkneliga stjärnor för att slutligen landa på denna majestätiska planet som kallas Jorden. Space Medafighter X! Space Medafighter X! Cool space hit! Snarare rymdkadett. Fint tal. Då är paren eniga. Eniga om vad då? En chans att flytta upp på rankinglistan såklart. Space Medafighter X är den högst rankade medakämpen i landet. Den som slår honom får ett bättre läge. Va? Space Medafighter X? Jag visste väl att jag kände igen namnet. Skulle den där pajasen vara rankad som nummer ett? Häftigt! Jag visste att filmen inte skulle räcka. XYZ eller vad det nu heter. Snygg Medabot och har det. Vore väl synd att förlora han, va? Sätt igång, snorunge! Medakämpar redo. Börja! Attack och kudo! Kumbia! Nej! Där kan man snacka om styrka! Otroligt! Den är nästan snabbare som Illidan. Hur bär du det åt? Jag är inte bara en vacker mask. Jag har roat mig kungligt. Och här kommer ännu mer. En eldpelare som kallas förgöraren. Du kommer att kunna grilla marshmallows på dina robotar. Grillkanon! Vänta lite. Krispiga utanpå och grillade kretsar inuti. Matchen är nu över. Segrare är Ark Beetle. Det där var helt otroligt. Vi kunde inte ens repa de där robotarna. Och så kommer han och bara knycklar ihop dem. Vi har inte setts för sista gången, Space Medafighter X. Jag glömmer aldrig en mask. Jag har tid när som helst. Spring! Hej då! Oj, där fick de verkligen som teg. Kan jag få din autograf här, X? Jag har den äkta Space Medafighter X och jag fick hans autograf. Kolla vad fett, va? Bra! Tack! En Medabot överlever inte utan sin medalj. Att kämpa om medaljer istället för medadelar är respektlöst mot roboten. Kom ihåg det. Men Rubber Robo-gänget sa att jag måste matcha deras bud. Förstås. Jag glömde att det alltid är deras regler som gäller. Om de säger åt dig att hoppa från en bro så hoppar du. Och om de säger åt dig att dansa runt i kalsongerna och sjunga Bebe Vita Land så ber du om en tonart. Jag blev lurad, fattar du väl? Jag trodde att vi skulle slås en mot en och ingen av dem sa något heller. Hallå där, ett ögonblick. Ja, lugna ner dig. Är det vårt fel nu? Nu räcker det. Du kommer ingen vart med beskyllningar och ursäkter. Du förlorade. Så är det bara. Om du vill representera Japan i världsmästerskapen har du mycket kvar att lära. Tvärsäkerhet är en farlig motståndare som jag inte kan lära dig att besegra. Och nu får ni ursäkta mig, för jag är upptagen. Vänta, herr X, kan inte jag få en intervju? Allmänheten har rätt att få veta vem ni egentligen... Av den blöta nappen att döma har du dåliga nyheter, Shrimplips. Vi hade seger som en liten askrobo när Medafighter X dök upp och förstörde alltihop. Det är väldigt stora ord från en liten skit som du, Shrimpy.
Typiskt Shrimplips att snubbla på målsnöret. Du hade 3 av våra bästa robotar och du förlorade ändå varenda kamp. Hur skulle jag kunna veta att jag skulle bli utmanad av Japans högst rankade medarkämpe? Vad skulle ni ha gjort då? Ja, du skickar tillbaka den där typen ut i tomma intet med svansen mellan benen, Robo. Det enda tomrum du hittar har du mellan öronen. Jag ber er skelakhet, ge mig bara en chans till att hämta ursprungsmedaljen. Snälla, snälla, snälla. Sluta gnälla, Shrimplips. Okej, en chans till. Men om du misslyckas kommer du få byta blöjor på dig själv i fortsättningen. Usch, sön, ja sön. Hallå, Ike. Hej, för Tenryo, jag har lite bråttom. Rika, hej. Där är det minsann alltid full fart. Prestopp, Ike. Efter gårdagens robotkamp åkte du ner på 4:e plats i rankningen. Varför sitter du bara här och slösar bort tiden när du borde inrikta dig på att ta tillbaka din 3:e plats? Brukar du aldrig knacka? Det är bara de 3 bästa som kommer till världsmästerskapen. Vad exakt är det du inte förstår? Har inte sönder dörren på vägen ut. Okej då, om du inte bryr dig så gör inte jag det heller. Och då sa jag, om du inte bryr dig så gör inte jag det heller. Ja, där fick han. Det var illa nog att han förlorade och tappade sin plats i rankningen. Men att han dessutom blev utskälld av Space Metafighter X. Jag tycker att han lyckades visa att ni var lika dumma allihop och inte bara Icky. Tack ska du ha för påminnelsen. Icky har mött Robo-Robo-gänget många gånger förut och jag trodde inte om matchen räknades för den officiella rankningen. Så varför räknades matchen igår och inte de andra? Ja, det är en bra fråga. Så bara jag har svaret på. Är domare? Vad håller du på med? Letar efter min kontaktlist, men det hör inte hit. Svaret på din fråga är att Shrimplips tävlade under sitt riktiga namn Shrimplippovic vid gårdagens match som då räknas som riktig match. Och endast riktiga matcher räknas i den officiella rankingen. Det kan inte vara sant. Har Robo-Robo-gänget hittat ett kryphål? Det är ingen kryphål utan medarbott förbundets regler. Aceface. Va? Men det blir så peppig för en tisdag. Hoppas han hittar linsen. Jag vet vad vi ska göra. Vadå? Vad hade du tänkt dig? Så här, vi går hem till Ike och tjatar på honom och fortsätter tävla tills han slutar deppa. Jag kan vara mycket övertygande. Men pappa, var ska du åka? Och så flott klädd. Affärsresa? Jag är rädd för det. De ringde till honom alldeles nyss. Det är bara några dagar. Ja, ja, det är väl okej. Här är passet, älskling. Tack. Jag är ledsen att jag inte kommer vara hemma för att se den slutgiltiga rankningslistan. Ha? Men jag tvivlar inte på din förmåga att ta dig ända fram till världsmästerskapet. Och jag ska heja på dig hela tiden när jag är borta. Jag har sett av dig. Ha det så bra, älskling. Och kom hem till mig snart. Så fort jag kan. Vi kommer sakna dig. Skojar du? Du hörde vad han sa, Ike. Gör det för hans skull. Gör det för vår skull. Vi kan inte bara sitta här och tjura. Vi har fortfarande tid att ta tillbaka 3:e platsen. Men vi måste börja nu. Vad säger du, grabben? Nej. Va? De andra robotarna var alldeles för starka. Det är ingen idé att tävla om man inte har en chans att vinna. Vilket snicksnack. Det är du som alltid har velat bli uttagen till VM och nu har det plötsligt gett upp. Va? Låt mig vara. Hörru! Icky! Nu kommer det inte längre. Britaro! Det är den här som du ska träffa. Vad är det? Vad är det här för ställe egentligen? Ser ut som en sporthall. Det är träningscenter för de som har tappat kampviljan. Enligt doktorns ordination, men behövs det verkligen? Det är klart. Tror att Icky är den enda som har tappat sugen efter en stor förlust. Släpp mig, jag vill inte vara med längre! Men jag har ju slitit och släpat för att få med dig hit. Det är faktiskt inte mitt problem. Jag har inte bett om att bli hitsläpad. Sänk volymen, någon kommer. Oho, ni måste vara mina nya elever. Välkomna till mitt New Age Medabot Training Center. Jag heter Oyama och jag ska leda er på er andliga resa. Vad coolt! Ja, då börjar vi med första lektionen. Jag är med! Jag också! Det låter bara som slöseri med tid. Och slösa med tiden är lika viktigt som en balanserad attack. Oh, det var djupt. Vi kan väl börja med alla hemliga stridstekniker istället. Visst ska man få motståndaren att flyga bara genom att tänka. Ja! Det stämmer bra det. Nu kanske vi kan fortsätta med lektionen då. Snyggt drag! Men fungerar det utan överraskningsmomentet? Ja! Svaret är ja. Du måste fokusera för att känna den galaktiska våglängden! Den galaktiska vadå?
Du måste vidga din aura så att den når allra längst ut i rymden. Där finns Big Bangs hela psykedeliska energi. Och först då kan du uppleva den harmoni som är den galaktiska våglängden. Nu är jag inte med längre. Jag tror jag känner den. Alltså, jag vill bara lära mig allt om den galaktiska våglängden. För att kunna kanalisera energin från kosmos måste man på er en sån här. Man mår aldrig så bra som i en ultrahäftig dräkt av 100% i neoprengummi. Okej. Jag mår illa. Vad då för träning? En av hans vänner kom och släpade iväg med honom. De skulle visst till något Medabots träningscenter. Vem var det som kom? Vad hette han? Han var faktiskt väldigt lik Icky. Fast mindre och väldigt energisk. Det känns skönt att se. Vem tror han pratar om? Rintaro, va? Jag fattar precis vad jag tror. Redan. Vi sticker! Barn! Nu har vi kollat på 15 ställen. Jag hoppas att det här är rätt. Det måste vara här, för det finns inga fler. Ska vi inte gå in då? Öppna! Det är inte sant. Så där är jag lugn och fin. Kom ihåg att bandet är en bäck som flyter ner i lugnets hav. Snälla, säg att det är ett skämt. Nog för att jag tvingar på mig dräkten, men längre än så går jag inte. Nej, hjälp! Karin är här! Det här verkar helt sjukt. Ja, men det är inte som ni tror! Nähä, vad är det då? Kan du förklara kanske? Du beter dig fortfarande som en bebis. Det gör jag inte alls. Har du åkt hela vägen hit bara för att sitta och tycka synd om dig själv? Men jag kanske behövde en miljöombyte. Du tappar en placering i rankningen och tror att hela världen har gått under. Du är feg, Icky. Ja, om du så gärna vill träna så är det ju bara att hänga med. Ja, okej då. Jag är med. Va? Man kommer ingenstans med att tjura. Det är träning som gäller. Man måste besegra himlen innan man kan betvinga universum. Led mig, o vise man. Visst, grabben. Nej! Upp med banden, hörni. Flyg er egen väg som en egensinnig komet. Kom igen, nu ska vi visa dem. Det är den kosmiska kraften som flyter genom ådrorna, den galaktiska våglängden. Coolt! Hur sjutton kan vi missa det här? Fast ute på sidolinjen. La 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 la, jag hör inget, la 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 la. Dig borde jag göra hönsmat av! Jag fattar ingenting, varför är Icky här överhuvudtaget om han ändå inte tänker träna? Rintaro trodde väl att Icky skulle vara med när han väl fick se hur det ska gå till. Ja, i så fall verkar det som att planen har slagit helt fel. De är verkligen graciösa. Det här är ju löjligt. Jag har viktigare saker för mig. Nej, du har släppit mig. Lilla, hallå. Va? Jag har släppit mig. Vad är det som låter? Släppit mig. Herregud. Vad är det som har hänt, Erika? Nej, det är inget speciellt alls. Om man inte räknar med att han är bakbunden. Jo, det räknas. Är resan mot upplysningen och fullföljd? Bra! Och som bevis på det ska ni nu få en mycket ovanlig gåva. Solglasögon som gör att ni kan se energin som strålar genom universum. Och kosmiska antenner som kan ställas in på den galaktiska våglängden. Bär dem med stolthet. Vad coolt! Vad häftigt, jag vill prova dem på en gång. Stopp ett tag. De påminner om något jag har sett. Det finns och det räcker åt alla. Jag vet inte. Kom igen, jag vet att du vill. Jag passar ju i solglasögon. Tro inte på honom! Han är ingen riktig instruktör! Va? Vad menar du? Vi snubblade över den riktiga instruktören som låg bunden i förrådet ute på gården. Va? Då betyder det alltså... Jag har en liten överraskning. Titt! Det är du! Ja, det verkar så. Nu blir jag arg. Lurade, Icky. Jag klädde ut mig för att rekrytera er till Rubber Robo-gänget. Om det hade lyckats om inte tjejerna hade lagt näsa i blöt. Jag tänkte väl det. Nej, jag sitter fast i en äcklig gammal Rubber Robo. Släpp ut mig! Nu släpper du loss dem på mammajan! Jag beordrar er att ge mig era medaljer. Jag kan inte styra min kropp. Det har blivit marionetter. Jag kan inte göra något. Medaljerna, hit med dem. Dina vänner ska få tillbaka dem, men bara om du och jag tävlar om Metabys ursprungsmedalj. Va? Vinner du ska jag gladeligen ge tillbaka dem, men om du förlorar är Metabys ursprungsmedalj min. Nej, Icky, låt bli! Kom ihåg vad Space Meta Fighter X sa! Det är en dålig idé! Man ska kämpa om meddelar, inte medaljer. Nej, jag vet det, men vad har jag för val?
Hjälp oss, Icky! Snälla, gör någonting! Nå, vad säger du, Icky? Går du med på villkoren eller ska jag lägga dina kompisars medaljer till min stora samling? Du har 5 sekunder på dig. 1, 2, 3, 4. Vi gör det! Ja, vi kör! Bra, så ska det låta, Icky! Jag är tillbaka! Vi är klara! Bädda käppar, gör er redo för kamp! Flytta medaljer nu! Vad är det här? Det är spindelsprängaren och jag har en idé. Hoppas den fungerar. Bädda käppar redo. Då så, börja! Gokudo, Shogun, Hakado, attack! Hoppsan, jag är omringad. Det gör mig alldeles snurrig. Det här är den ökända 3-blir-1-formationen från vilken ingen medabot har sluppit undan oskad. För enkelt. Jag får inte ta åt mig. Det står för mycket på spel. Jag måste vara fokuserad. Metabi, ta det samma. Jag kan inte låta de här begagnade brödrostarna besegra mig. Metabi, snabbt! Vänd dig om och gå till attack! Ja! Yeah! Fortsätt attackera, sluta inte! Gubbjörn! Kul fest, men jag tror jag drar! Min medalj! A4 missil! Vänder det. Oh, Jesus. Okej. Okay. Jag borde ha fattat att Dick inte skulle ge upp. Det är inte hans stil. Han tänkte bara ut en taktik. Det var aptitretaren där. Nu kommer huvudrätten. Gärna det. Akta dig. Gå inte pennan, Metabi. Krossa dem, gummiar. Det måste ha gjort ont. Gummidräkter! Ni slapp undan min hjärnkontroll i rättan tid för att kunna se Gokudo och göra Mosa Metabi. Du snackar för mycket! Vi kommer aldrig att låta dig sabotera våra chanser att bli uttagna till världsmästerskapen! För det är jag som är bäst! Det är omöjligt! Det där ljuset! Medakraften! Vad ser du, Vänneby? Jag trötte mina ögon. Lägg av! Han har gjort igen. Vänta, vi har kopplat in kraften från ursprungsmedaljen. Slå ner på honom med allt du har! Vända kraft! Det här kan gå riktigt illa. Matchen är över. Segrar är Vänneby. Aldrig! Jo då. Va? Du är ju... Space Metafighter X! Nej. Du har visst något här som inte är ditt. Aj. Jag kommer tillbaka. Spring! Det var en imponerande robotkamp. Bra gjort. Ja visst, jag kan ju. Skönt att få höra de orden från dig. Jag ser fram emot att ses igen. På arenan. Men nu får ni ursäkta mig. Vänta, herr X. Kan jag inte få en intervju eller åtminstone få ta en bild? Ni kan inte bara... försvinna igen. Icky, du är bäst. Vi gjorde det tillsammans. Jajamensan, jag visste väl att du hade en plan. Det visste inte jag. Oh. Visst är du gjorde det där tricket, snälla, snälla. Men vad pratar du om? Jösses. Det där skenet och fyrverkeriet. Han är ju värre än Rabrobo-gänget. Jag går inte för att inte visa mig. Jag har inte vad du säger. Stick, lämna till er. Det är som om Icky är sig själv igen. Det stämmer. Det blir inte lätt att besegra en motståndare som har medakraften, men... jag ska nog komma på ett sätt. Ska Kuji kunna bekämpa medakraften? Och kommer instruktören någonsin att slippa vara bunden? Se nästa avsnitt av Medabots. I dagens robotkamp vann Metabi Gokudos gummiarm. Fler Medabots, mer kraft.